Tack för ordet, ordförande. Om några minuter så är årsredovisning 2012 historia. Och härför så skrev jag det här senaste timmen så att jag inte tar upp några detaljer. Men jag skulle vilja kommentera på ett par saker som är viktiga. Och det är, vad kan vi ta för lärdom av 2012 års redovisning? Och det är då balanskravet. Balanskravet i en budget, det är liksom ryggraden. Och det är noll. Plus minus noll, där ska vi ligga. Antingen vi är socialdemokrater, vi är moderater eller sverigedemokrater. Så är det vår målsättning, att noll måste det vara. Givetvis så kan ju konjunkturerna ställa till det så att det går lite upp, lite ner. Konjunktursvingningar, det får man ju acceptera. Vi har ju under de senaste 13 åren byggt upp en ackumulerat underskott på 4,7 miljarder kronor. Det borde varit noll. Vi har en negativ solidaritet där skulderna överstiger tillgångarna med 86%. Det skulle varit noll. Vi skulle lägga ett noll. Vi har alltså missat under 13 år här. Vi har i Region Skåne är ju Skånes största arbetsgivare. Det är 33 000 anställda cirka, jag vet inte exakt. Och pensionsskulden ligger på 27 miljarder. Och den bara i år har pensionsskulden ökat med 1,1 miljarder kronor. Och det är då inteckningar som vi har tagit i kommande års budget. Här har inte gjorts några avsättningar. Det är många kommuner som sätter av pengar och så har man liksom löst det. Men vi skjuter det framför oss och den växer med 1 miljard om året. Och det är också väldigt oroväckande och det blir en tickande bomb. Inte för oss som sitter här kanske, men när våra barn ska sitta här inne så har de ärvt de här 27 miljarderna som de får ta hänsyn till. Och då är det risk för att, precis som revisorerna säger, att den här pensionsskulden inkräktar på kärnverksamheten. Och det är oacceptabelt. Vi måste åtgärda detta i kommande budgetar. Vi har då nettokostnadsökning. Den uppgick till 1,9% i fjol och de samlade skatteintäkterna var bara 1,7%. Det är en liten differens på 0,2%. Det kan tyckas bagatellartat. Men det är 2 promille och det motsvarar ungefär 75 miljoner kronor om året. Och det gnager då så att säga. Det gnager i kanten på budgeten minus 75 miljoner. Och det får inte heller lov att upprepa, så får inte liksom bara pågå, utan där måste det vara plustecken framför de siffrorna småningom också. Så det är ohållbart och i fortsättning måste vi ta större hänsyn till detta. Detta jag har sagt nu är liksom väldigt grundläggande problemfrågor som jag har nämnt och som vi, eller som ni som ligger budgeten nästa gång, måste ta hänsyn till. Men för övrigt så yrkar jag då ansvarsfrihet för regionstyrelsen för det gångna året. Och likadant så yrkar vi då bifall till de 5 att-satserna som var i ursprungsförslaget. Vi har inte ännu tagit ställning till Socialdemokraternas tilläggsyrkande. Men vi yrkar bifall till det här förslaget som regionstyrelsen ligger. Tack för det. Tack själv.